Battlefield 5 då. Så har jag skaffat min Hanna. Okej, okay, text görs! Så ja. Och så har vi M1A1 Carbine håller på med. Just nu, level 5. Och låt oss köra lite Conquest vart det va? Ville gangbanga med från alla håll. Men så bara liggande där med den jävla boyfittan. Folk kör med den fortfarande. Det ligger han ju. Jävla satan. Där då. Mm.
Why do I suck? Ah! Men stå bara där då! Alltså, vart? I need help! Medic! Men det var... Ett jävla fucking fittskott. Jag blev less. Men en till tank. Så pansar Fausten, alltså, eller allting man skjuter på tankstång gör ju ingenting.
göra någon damage alls. Men... öppna parallelporten för fan. Får gurgla mindre kuk, eller? Alltså du, vänta! I'm dead. No, I'm not. Men... ska man fastna i fan? Hur ligger jag etta i laget? Jag spelar ju som någon jävla köttmongo.
inte. En tank. Men jag vill leka med den tanken. Fan. Sluta. Var inte combat. Men skit er då. Musen när jag skjuter. Kan inte jag leka med nu så? Kasta iväg! Måste ladda om genom att kasta iväg. Thank you.
fin liten tank. Skitägg. Hej! Det där var fiender. Hopp. Always another round the corner. Ja, men det här var ju literally a shit game. Det gick skit. Jo, men... ja.